Hej och välkommen till en liten stund med Numerologi. Maj är en 9 månad i ett 4 år. Ja, nu har vi kommit till vägs ände enligt Numerologins kosmologi. 9 är sista talet i familjen ental och det betyder bokstavligt och bildligt talat vägs ände. 9 representerar fullbordan och avslutning. Och samtidigt som 9 är avslut så är det också ny början. En början som börjar med tomhet, vilket visualiseras av nollorna i 2020. 9:ans megin lyfter upp i ljuset det vi har gjort, det vi har lärt oss, det som har hänt oss, våra relationer, våra planer och drömmar, så att vi genom att titta i våra symboliska backspeglar sopar rent framför vår egen dörr och förbereder för nya tider. 9 är det sista numret med en specifik identitet. 9 representerar det högsta förverkligandet, fulländningen, som kan uppnås i alla våra strävanden och ansträngningar. En slags renhet, ärlighet, en sanning. Och för att 9 ska ge av sin altruistiska megin så krävs rättfärdighet och hederlighet. 9 är därför skoningslös i sin nit att utplåna det som inte längre har något värde. 9 ger utan förväntan på att få någonting tillbaka. Det är den alltgivande megin, altruisten, den oegennyttiga, uppoffrande megin som vill lära oss att känna och visa tacksamhet. I de här filmerna talar jag primärt om de tal, energier som påverkar oss alla, alltså energier som kommer från universum. Hur de här påverkar just dig, det beror ju på vilka personliga tal du har och vilket numerologiskt personligt år du är i. Det som nu har kommit till sitt yttersta uttryck, det som har utvecklats så långt det går, stannar nu upp för att backa. Gå tillbaka samma väg för att se vad som har substans och vad som inte har det. Det är en process för att avlägsna det som inte längre är livsdugligt. Det kan vara sånt som var något som aldrig hade en chans. Och det kan vara sånt som sett sina bästa dagar och nu lämnar över för mer konstruktiva grepp. En tid att lämna gamla uttjänta vanor och lägga en grund för mer konstruktiva vanor. Tider med 9 som vår följeslagare väcker ofta rädsla. En rädsla inför de avslut vi tvingas göra, en rädsla för en framtid vi ännu inte kan se och naturligtvis den rädsla som en tid av total tomhet ger, det vi kallar för själens mörka natt. Det är ett helt nödvändigt stadium i vår evolution mot högre medvetande. Nej, det är inte en tid av dans på rosor, snarare en tid när vi gör oss illa på dess törnen. En tid av tomhet, av stillhet, av tålamod, av intet. För att bringa själen tillbaka i sin egen bana. Och efter en tid i själens mörka natt, då vaknar vi upp och vet att vi är på nyttfödda. Allt för att fortsätta vår livsresa med genuin livskraft och större kunskap och högre medvetenhet. Så nu ritar vi ju framtidskartor, framburna med lätta ryggsäckar. 9 representerar alltså transformation och i övergången från en nivå av medvetenhet till nästa undervisar oss mytologin om att utveckling och lärande kräver någon slags uppoffring. Och i vår nordiska mytologi berättas om Oden som hängde 9 nätter och 9 dagar, observera 9 här, i världsträdet Yggdrasil, där han upplever död och på nyttfödelse och får genom sin uppoffring upplysning och kunskap om bland annat runorna.
I förra filmen citerade jag Rumi, den sufiske 1200-talsmystikern och poeten, med hans fantastiska ord: sök inte vatten, sök först törst. Och den korta meningen illustrerar så fint precis det som myten om Oden vill få oss att förstå, nämligen lusten och drivkraften, ja med själva nödvändigheten av att söka kunskap och uppnå visdom. Och att vi är fullt kapabla att nå den, även om vägen dit är kantad av uppoffringar och svårigheter. 9:an bistår med den energi vi behöver för att göra de nödvändiga uppoffringarna, det vi behöver göra för att förändra. Med den altruistiska kärleken som 9:an representerar, tillsammans med den praktiska 4:an, ska vi nu hedra naturens ordning, balans och harmoni. Och maj är väl den mest lämpliga månaden att göra något extra för Moder Jord, nu när hon står i sin vårprakt, för oss att njuta av och få styrka av. Och med det tackar jag för mig för den här gången, och jag önskar och hoppas att du alla dagar lever i harmoni med din själs drivkraft. På återhörande. Hej då!